Jag har bjudit in Nordens största videobloggare. Och det fanns framförallt en sak som gjorde att hon fick stor uppmärksamhet. Så här såg det ut på nätet när Clara Henry berättade om ett laddat ämne. Hej! Jag fick en jätteintressant text tweetad till mig häromdagen som jag tänkte läsa upp. Tjejer har mens i ungefär 5 dagar och på ett helt år blir detta 60 dagar. Tänk då att man har mens i ungefär 40 år. Detta blir 2400 dagar eller 80 månader eller 6,7 år. Så om man skulle slå ihop livets alla lingonveckor till en enda period skulle du alltså blöda konstant ur kissemurran i 6 år och 8,5 månad. Förstår ni hur mycket blod det där är? Och hur mycket mensskydd man skulle behöva köpa? Hur mycket skydd vi kvinnor faktiskt behöver? Keep in mind att vi faktiskt pratar om halva jordens befolkning. Välkommen hit, tack. Clara Henry. Det här, tack, Malou von Sivers. Det här väckte jättemycket uppmärksamhet, ja, när du började med de här mensbloggarna. Ja, alltså jag har ju en YouTube-kanal där jag lägger upp videos en gång i veckan. Mm. Så jag har väl ungefär mellan 150 och 200 videos totalt. Och ungefär 10 av dessa handlar om mens. Mm. Och det har liksom har väckt någon grej att men det är hon som snackar om mens hela tiden. Man bara, nej, jag pratar om annat också. Men jag tycker det är så tydligt, det pekar så tydligt på att ingen annan pratar om mens. Och att man ska inte prata om det. Fast du upptäckte det här tidigt. Du började videoblogga när du var 17, men redan när du var 15, vad jag förstår, så upptäckte du det här med mens är laddat. Ja, eller alltså, när man är litet, ett barn liksom. Ja. Det är ju det man lär sig. Att första gången jag hörde talas om mens tror jag gick i 5:an. Och då var det, alltså jag fattade inte ens vad det var. Det var någonting jag hörde som liksom viskade så att fröken hade sagt att man blödde mellan benen. Mm. Och alla var ju bara så här, wow. Och så fick jag själv mens när jag var 13. Och första känslan är ju, usch vad äckligt, usch vad hemskt, nej, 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 nej. Mm. Och varför känner man så? Och vad gjorde du? Gick du till din mamma? Ja. För alla gör ju inte det. Och känner att det är skämmigt även det. Ja, jag tyckte det var jättejobbigt. Ja, och gå till mamma också. Ja. Vad var det som var jobbigt? Kan du sätta fingret på varför det är skämmigt? Det är just det. Att jag har fått frågan från folk som inte mensar. Mm. Vad är det som är så skämmigt? Det är väl inte skämmigt? Det är något som alla, liksom, alla med livmoder gör. Det är något som halva jordens befolkning gör. Och jag håller med. Jag fattar inte heller varför det är så skämmigt. Och om jag går till mig själv så vet jag att jag tyckte att det var jäkligt jobbigt. Mm. Men det är ingen som har sagt till mig att mensen är någonting du ska skämmas för. Mm. Det är liksom inget så att man kan googla statistik och hitta så här, 2004 tyckte vi att mensen var jävligt jobbig, men 2005 var det lite bättre. Utan det är ju någonting självupplevt. Mm. Det som är lustigt är att alla jag pratar med har upplevt samma sak. Jag vet inte hur din första mens var, men... Nej, men det var också så att det var någonting som man gjorde i smyg och man visste inte hur man skulle hantera exakt det. Knappt våga prata med kompisar om det. Och sen precis har det tyvärr inte blivit bättre, tycker jag. Nej. Man skulle önska att det blev mycket mer öppet kring det här. Eller hur? Jag tror ingen i och för sig när jag växte upp skulle skriva en bok som du har gjort om mens. Ja, jag har mens, hur så? Ja. Men du har ju också gjort den här resan. Ja, absolut. Jag har ju också varit en sån som tyckte det var skitjobbigt att gå och byta mensskydd. Hur tycker du att det är då? Ja, men det är ju bättre. Alltså man lär sig. Nu har jag haft mens i 8 år. Och det hade varit jobbigt om jag fortfarande tyckte att det var livets pest och pina. Så att man lär sig. Man lär sig att jag kan faktiskt prata om detta med mina kompisar. Men det är ändå, liksom, skulle jag få mens i detta nu och bara shit Malou, jag behöver gå på toa. Mm. Då hade jag antagligen sagt att oj gud vad jag fick så här, jag måste hämta en grej eller någonting. Jag hade inte sagt det. Det är, liksom, det är mer bekvämt att säga shit Malou, jag måste gå och skita än vad det är att säga Malou, jag måste byta tampong. Mm. Och det är fortfarande märkligt att sätta fingret på exakt varför det är så. Ja, men det är så tydligt, och det har varit så hela tider blir... att kvinnan är oren när hon blöder och så vidare. Det finns ju liksom en historia långt tillbaka. Verkligen, verkligen. Vad har du fått för reaktioner då när du började med det här? För det har ju väckt så mycket. Ja, jättemycket. När jag började så var det typ kaos i mitt kommentarsfält. Att folk freakade ur och det var både shit, det här är så himla bra och roligt och lärorikt. Du måste prata mer om mens. Och det var... Det här är så äckligt. Vi vill inte veta att du har mens. Håll dig för dig själv. Och det är lustigt för jag menar, vi är så jäkla många som har mens. Mm. Och det är så konstigt att vi, att det, liksom, det är allmänt ansett att vi ska hålla det för oss själva. Mm. När det faktiskt är någonting som man kan lida av. Och det blir politiskt fast man pratar om någonting som halva jordens befolkning har. För, ja. Och du är ju feminist. Och du har bland annat pratat om den strukturella skammen nästan kring det här. Ja. Hur skulle du definiera, hur ser den ut?
Hur den ser ut? Ja, men alltså, jag tror att de allra flesta som har mens kan väl känna igen sig i att man någon gång har tyckt att det har varit jobbigt. Det är ingenting man pratar med folk om. Och varje gång jag säger detta, att vi måste börja prata mer om mens just för att bara så här, ta bort den här skammen. Mm. För det är enda sättet. Då kommer alltid folk att bara, men då kan vi snacka mer om bajs också. Men det är så stor skillnad på andra. Det väcker en del uppmärksamhet avföring. Kan jag säga också, för det gjorde jag förra säsongen. Ja, det såg jag. Det var briljant. Nej, men att det är liksom att det jämförs med avföring som vi alla faktiskt liksom, vi alla bajsar också. Och det är, alltså, visst, jag kan hålla med om att det är äckligt, men det är fortfarande ingen som tycker att det är något skämmigt att prata om. Plus att så här, mensen är någonting som halva jordens befolkning håller på med. Och den här halvan är dessutom ganska förtryckt i vissa kulturer. Mensen blir någonting som gör den här kvinnan oren och hon måste liksom förvisas från samhället. De sitter i en koja i en vecka, utsätts för våldtäkter. Får jag bara fråga, när du har bloggat då, i ett samhälle där vi inte trots allt har det förtrycket, men det finns ett mer strukturellt förtryck. Som det är ett hemligt förtryck, hemligt ett osynligt. Förtryck. Vad är det, när du pratar om mens i din videoblogg, har du märkt att det är vissa saker som är mer laddade än andra? Men jag får ju så jäkla mycket positivt och det är ju det som jag fokuserar på. Men varje gång jag säger att mens är skämmigt, att vi inte borde skämmas för mensen, alltså, folk blir provocerade generellt när jag snackar om mens, vilket jag tycker är ganska talande. Men varje gång man säger att vi måste sluta skämmas för mens och vi måste börja prata mer om den, det är då folk kommer och bara, nej. Nej, kan vi inte prata om andra saker? Och det gör det ju också. Men det är det här som det blir uppmärksammad för väldigt mycket. Precis, så därför skriver jag en bok om det. Mm. Men i boken är det ju också så att du tar tag i den här skammen som finns kring mens. Mm. Och då tänker jag också på, det är inte bara en skam, det är också någonting som är förenat med problem, pengar. Mm. I ett av dina inlägg så pratar du om menskoppen som skulle göra att väldigt många skulle spara pengar, men du gör det ofta ganska drastiskt och roligt med den där koppen. Mm. Vad får du för reaktioner på det? Just med koppen fick jag ju många som tyckte att det var äckligt. Mm. För den så här, jag bara, bra saker med menskopp, dåliga saker med menskopp. Mm. Det är bra, det är en engångskostnad, den håller i 10 år, den är miljövänlig, den förstör inte dina slemhinnor, den är fett bra. Dålig sak, när jag använder den så läcker den hela tiden och jag vet inte vad jag är för fel. Så här, bra sak, bla. Dålig sak, bla. Bra sak, jag kan ha den som en liten hatt och se jätterolig ut. Och folk bara, hon satte den på huvudet, fy vad äckligt. Och det är liksom, så här, jag menar, den har jag kokat, jag har använt den sen. Den är väldigt desinficerad. Mm. Men just det faktum att så här, skulle jag typ börja blöda näsblod och få lite i munnen, då är det lite så här, oj då. Smaka järn. Skulle jag få mensblod i min mun, folk hade legat på gatan och typ bara fontänkräkat av äckel. För att så fort blodet kommer från en fitta, då är det lite så här, Du, det här att synliggöra saker, blir det bättre då, tror du? Ja. Det har du känt? Ja, det kommer fram många unga till mig på stan, vilket är skitkul. Mm. Och ibland vill de bara ta en bild, men ibland så vill de liksom utförligt förklara att hela min klass pratar om mens i skolan varje dag. Och det är tack vare dina videos. Mm-hmm. Och då kan man referera till dig och såg ni och hörde ni. Så kan man komma in den vägen. Ja. Jag tänker också på mensskydd som ju, nu räknade du inte ut det. Det kanske har gjort någon annanstans hur mycket pengar en kvinna lägger ner på det. Ja, eller livmoderbärare gillar jag att säga istället. Livmoderbärare under ett liv. Inkluderande. Ja. Jag vet faktiskt inte, det beror ju på vad man använder. Mm. Men det är väldigt mycket pengar. Det är mycket pengar, är det verkligen. Mm. Jag önskar att det var subventionerat på något sätt. Mm. Eller skattefritt för den delen. Är det andra ämnen av dem? Om du säger att det var 10% ungefär, eller mindre än 10% av det du har gjort. Vad är de andra? Finns det andra ämnen som väcker också sen starka känslor? Varje gång jag pratar om vad som helst med en feministisk underton, så blir det reaktioner. Då blir det kaos. Mm. Det var till exempel så var jag var ute på krogen i våras och antar att jag blev drogad för att jag fick någonting i min dricka. Kommer inte ihåg någonting, kräktes. Och jag orkar inte med det här med att oj, tjejer måste hålla koll på sina drinkar. Mm. Visst, absolut, det är skitbra att hålla koll på sin drink för att jag vill inte bli utsatt för det. Mm. Men är det samtidigt min skyldighet att se till att jag inte blir drogad? Så jag orkar inte vara den som bara, tjejer, håll koll på era drinkar. Så att jag sa att snälla ni som går ut på krogen, ge fan i andras drinkar. Ja. Och det blev kaos. Alltså alla bara, det är inte män som våldtar. Och man bara, jo,
Dessvärre är det det. Du, fortsätt med det där. Ja, jag tycker det är jättebra. Jag hejar verkligen på dig. Jag hoppas du får många fler. Jag hejar på dig, Maria. Ja, kul. Då hejar vi på varann. Du, jag vet inte, du verkar som du är en sån där som har haft trotsperioder, och det är ju jätteviktigt att ha i livet. Och man kan ha det faktiskt hela livet. Det tycker jag är spännande.